tusentals år har människor sett märkliga föremål på himlavalvet. De flesta vittnena är vanliga förnuftiga människor som häpnar över vad de ser. Många berättar nu om sina upplevelser för myndigheterna som förnekar all kännedom om Ufon. Är det en sammansvärjning, en mörkläggning eller en farlig felbedömning? –1980, 225 kilometer utanför London på den engelska östkusten ligger flygbaserna Woodbridge och Bentwater som används av US Air Force. Tillsammans bildar de världens största taktiska jaktflottilj. Mellan de två baserna finns Rendlesham Forest, ett 5 kilometer långt tätt skogsparti. Skådeplatsen för en av historiens bäst dokumenterade UFO-observationer. Så här såg det ut strax efter midnatt den 27 december 1980. Sergeant Jim Penniston, säkerhetsansvarig på Woodbridge, skyndade till östra vakten där vakterna slagit larm om märkliga ljusfenomen. My first thought on it was an aircraft downing, a possible aircraft crash. There was a color scheme of red and yellow and some white light. That's the reaction you get with chemicals. Penniston anropade flygledaren och fick tillstånd att undersöka saken. Tillsammans med vakterna gav han sig ut i mörkret där de fick se något de omöjligt kunde förklara. The air, for example, had a feeling of electricity in it. My feelings at the time ran from confusion to disbelief. I could not understand for the life of me what this could be. The craft itself measured approximately 9 feet by 9 feet, triangular in shape. It had no cockpit as far as I could tell. There was no windows, just this very highly shiny black glass-like material. And I think the most fascinating part of it, at least as far as I was concerned as the investigator, was the fact that this had identifiable inscription, symbols on the side of it. Penniston berättar att han gick fram till farkosten. Den kändes varm när han rörde vid den. Plötsligt började den röra sig. Den lyfte ljudlöst och försvann på den mörka himlen. Penniston hävdar att han ritade den här skissen av farkosten vid en genomgång nästa morgon med den ställföreträdande befälhavaren, överstelöjtnant Charles Holt. Kvällen därpå fick Holt höra att de märkliga ljusen hade kommit tillbaka. Well, the base commander and I looked at each other quite in disbelief. And I said, well, we both agreed we needed to put this to bed. Angelägen om att avslöja hela historien tog Holt med sig en Geigermätare, en nattkikare och en liten bandspelare. Tillsammans med några män från katastrofberedskapsenheten åkte han till det område där Penniston sett ufot. Snart började deras bärbara strålkastare flimra för att sen slockna helt. Holt oroade sig för männens säkerhet och skickade tillbaka flera av dem till östra vakten. Med den resterande styrkan gick han sedan in i skogen och mätte radioaktiviteten. Han säger att värdena var onormalt höga. Plötsligt fick Holt syn på ett glödande föremål en bit därifrån. Det här är den bandinspelning Holt gjorde den natten han mötte ufot. And there we stood. Well, we didn't know quite what to think of that. But when we looked to the north, suddenly there were objects in the sky. And we watched this in awe. Suddenly the object came toward us at high speed. It moved directly toward us. I can't estimate the speed, but it moved very rapidly. Stopped and sent down a pencil-like beam at our feet. And just as fast as the beam appeared, it just clicked off, disappeared. I still have questions as to what happened. I really don't know what it was. I do know it was something strange, something that was controlled by some type of intelligence. And that's about all I really know. 2 veckor senare beskrev Holt händelsen i ett PM som skickades till brittiska försvarsdepartementet. De brittiska myndigheterna svarade aldrig, men rykten om mötet spred sig. 3 år senare krävde UFO-forskare att få dokumentet utlämnat enligt offentlighetsprincipen. Well, he released it. And the very next day I got to meet BBC One, BBC Two, ITV, German TV,
Japanese TV, every local radio station. They were waiting on my doorstep at home and at the office. It was just unbelievable. Nyheten om händelsen vid Rendlesham väckte ett enormt intresse hos UFO-forskare och skeptiker. Det här var ett fall med mycket trovärdiga vittnen, utbildad personal från US Air Force. James McGahey, en astronom från Tucson som tidigare varit pilot inom US Air Force, är UFO-skeptiker. McGahey hävdar att det Hall trodde var en rymdfarkost måste ha varit ljuset från ett fyrtorn 8 kilometer längre bort. That object that was winking at him, which is on the tape, is clearly the lighthouse. Now he's looking at the lighthouse, I think, with a starlight scope. Now remember, here comes this beam of light. He's looking at this light with 100,000 times intensity. What it's going to do is it's going to burn out the image in the center, so it's going to become black. And that's what easily explains the beams and these other things. När Halls bandinspelning matchas mot ljusstrålarna från fyrtornet verkar det stämma. I can't explain that. I really don't know. I never gave it any thought. I do know that the whole time we were out there, we could see the lighthouse. And the lighthouse was about 35 or 40 degrees off to our right from where this whole thing took place. Kunde radaroperatörerna i området bekräfta UFO-fenomenet? Kanske, säger Holt. They really didn't confirm they found anything. Although later I found out that when they reviewed the tapes, they did find some things on the tape. If he has a radar report, I'd like to see it, because I investigated this and I couldn't find one. Skeptikerna föreslår också att UFOt i Rendlesham kan ha varit en meteor, ljusstarka stjärnor eller en rysk satellit som föll ner den natten. To me, this is just a case of where a number of people saw some lights, got a little excited, thought about UFOs, and all of a sudden everything they see is a UFO. The first night, it was a combination of a satellite re-entry, a meteor fireball, and a police car driving around in the woods. The second night, it turns out to be a lighthouse, some microwave antennas, and some stars in the sky. We had a controlled landing. Apparently there was no crater. We also had a craft that was able to take back off with absolutely no sound, which tells me high technology, and maneuver back through the tree line, rise over the trees, hover momentarily, and then take off at incredible speed. It's just totally ridiculous to even consider that it was a Russian satellite or a meteor. Impossible. De brittiska myndigheterna ansåg att viktiga frågor fortfarande var obesvarade och 1991 tog man äntligen händelsen i Rendlesham på allvar. Nick Pope, regeringens främste UFO-expert, tog upp fallet på nytt. I've always felt that Rendlesham Forest is a case which displays a lot of important factors all drawn together. You have a multiple witness event. Those witnesses are trained military observers. The Defense Radiological Protection Service had no explanation as to why the radiation readings taken by Colonel Halt's team were so high. Undoubtedly something very strange had happened there. Pope begärde en utförligare undersökning. De brittiska myndigheterna sa nej och avslutade ärendet. Kanske var en av anledningarna följande faktum. Sergeant Penniston anlände till platsen ungefär klockan 1 på natten och kom inte ut ur skogen förrän efter soluppgången, men han kan bara redogöra för mindre än 1 timme av den tiden. Skeptikerna ifrågasätter hur Penniston kunde göra en så historisk upptäckt och ändå inte rapportera till basen på flera timmar. What we had thought was apparently only maybe an hour's worth of investigation time turned out to be 4 hours. I got a feeling that it might have been the adrenaline that we were pumped up at that point in time. Vad var det Penniston påstår att han såg och rörde vid den natten? Än idag är han förbluffad över händelsen. Something that can sustain a controlled flight, something that has mass, something that makes no sound, and something that can take off at incredible speeds back up into the atmosphere. Explain it. I can't. Okända föremål på himlavalvet överraskar och skrämmer jordens invånare. Ibland tvingas myndigheterna ta upp kampen med det oförklarliga.
Belgien, Europas mittpunkt och skådplats för ett av historiens mest berömda UFO-fenomen. Kvällen den 15 november 1989 hade polisman Francis Michalsik avslutat några timmars rutinpatrullering i Ans, en belgisk by nära tyska gränsen. Michalsik berättar att han tittade upp och blev ett av de första vittnena till vad som skulle bli känt som den belgiska vågen. Nous avons observé une masse importante qui était dans le ciel. We saw a large mass in the sky, a triangular mass with three lights oriented downward, about 200 meters from our police van. Cet objet ne faisait pas de bruit et il était immobile. The object was silent and immobile. This object did not correspond in any way to anything we'd seen before. À ce que nous avions déjà pu voir dans le passé. 2 veckor senare hörde Dieter Plummens, medlem av gendarmeriet, den militära belgiska polisen, några kollegor i närheten rapportera på polisradion om ett märkligt föremål på natthimlen. At first, when we heard our colleagues talking to dispatching, we thought they were crazy. Plummens bad om tillstånd att undersöka saken, och när han kom till utkanten av stan säger han att han såg något häpnadsväckande. We stopped right in front of the nursing home, and there was an immense object over our heads. The object had 3 lights at its extremities and a blinking red light in the center. At a certain point, I saw a small object leave the large thing, an object which was also flashing, which came straight down and then turned and flew around the back of the nursing home. After that, the large object transformed itself into a single light, and we followed it toward Germany. Belgisk radio och tv fyllde snart av rapporter om liknande iakttagelser, vilket ledde till hundratals samtal till Belgiens främsta UFO-forskningsgrupp, känd under förkortningen SOBEPS. Under de följande månaderna dokumenterade forskarna över 800 så kallade närkontakter. SOBEPS publicerade så småningom 2 tjocka volymer om den belgiska vågen. Specific characteristics of the phenomenon were reported by many people. We have hundreds of reports of people who mentioned something below a distance of 100 meters. Den 30 mars 1990 tog historien om den belgiska vågen en dramatisk vändning. Runt midnatt ringde flera polismän till en av NATOs radarstationer och rapporterade om ett UFO. Inom en timme var denna anläggning och ytterligare en radarstation ett oidentifierat flygande föremål på spåren. Chefen för belgiska flygvapnets operationsledning, överstelöjtnant Wilfred de Broer, beordrade markkontrollen att skicka upp ett par jaktattackplan av typ F-16 bestyckade med jaktrobotar. Så påbörjades en katt- och råttalek i överljudshastighet. F-16-planens radar lyckades låsa vid målet 9 gånger, men vid varje låsning ändrade föremålet position drastiskt. Efter en timme förlorade F-16-planen kontakten och återvände till basen. Händelsen hemlighölls i flera veckor, men överstelöjtnant de Broer kände sig förpliktad att berätta vad han visste. Under en intervju med en journalist från en av Europas populäraste tidningar, Paris Match, beskrev de Broer vad som hade hänt. Det var en historia som stoppade pressarna. Inom några dagar kallade de Broer till presskonferens och berättade för reportrar från hela världen vad han visste och vad han inte visste. Det här är vad piloterna såg på sina radarskärmar. UFOt syns som en romb mitt på skärmen. These pilots detected was well outside the normal flying envelope of an airplane. In other words, sometimes they had what we call lock-ons on a target, which gave a parameters varying from speeds between 150 knots till
990 knots, an acceleration which occurred in a few seconds. These speeds would be impossible to tolerate for a human being. Överstelöjtnant de Brouwer påstod aldrig att den mystiska flygande farkosten var från yttre rymden. Allt han sa var att dess hastighet och acceleration var oförklarlig. De följande månaderna blev observationerna mer sporadiska och den belgiska vågen ebbade ut. Blev himlen över Belgien mellanstation för rymdfarkoster? Om inte, vad var det då tusentals människor bevittnade? Konkreta bevis är nyckeln till att fastslå ufonas existens. Den belgiska vågen har, trots hundratals trovärdiga ögonvittnen, bara efterlämnat ett övertygande bevisföremål. Detta fotografi, taget av en civilperson i byn Petit-Rechin. Fotografiet undersöktes av före detta NASA-forskaren Richard Haynes, specialist på syn, optik och mänsklig uppfattningsförmåga. My analysis of the Petit-Rechin photograph suggests very strongly to me that the object that was photographed does not obey laws of physics as we know them. The second point I would make is it's not a forgery. And finally, I think that there may be some clues in this photograph having to do with propulsion and lift. Belgiska forskare och skeptiker försökte dämpa vad de uppfattade som ufo-hysterin under den belgiska vågen. En professor vid institutet för astrofysik vid Belgiens ansedda universitet i Liège, Pierre Maguin, bestämde sig för att själv undersöka fotografiet från Petit-Rechin. We try to reproduce this photograph and we produce this picture, which is very close to the original picture. So I think the only way to go ahead and to try to understand more is to do as we did, to analyze the witness report together with the photograph and to see if everything is consistent. And there are so many inconsistencies that it's very hard to believe it's a true picture. I don't see how someone could recreate this down at almost the grain level of the film. It would take a Steven Spielberg kind of a capability to do this in a technical laboratory. Skeptikernas mest övertygande bevis har att göra med F-16-planens radarlåsningar. Centret för elektronisk krigföring i Belgien analyserade radarinspelningarna och upptäckte att föremålet vid några tillfällen rört sig under marknivån, en fysisk omöjlighet. Centret fastställde att alla utom en av radarlåsningarna orsakats av elektromagnetiska störningar eller ovanliga atmosfäriska förhållanden. Till slut accepterade till och med Sobeps förklaringen, men en viktig fråga förblir obesvarad och oförklarad. Experterna hävdar att om mark- och luftbaserad radar samtidigt registrerar samma föremål måste föremålet vara verkligt. En av låsningarna som registrerades samtidigt av ett av F-16-planen och radarstationen på marken har aldrig kunnat förklaras. If I remember, it's lock-on number 9, which has some very weird characteristics. And these characteristics doesn't fit with atmospherical explanation, not at all. Tusentals människor undrar fortfarande om de såg någonting från en annan värld. Andra frågar sig om denna enda märkliga radarregistrering kan tyda på att det finns civilisationer i avlägsna galaxer. Frågor för de som finner svar i det oförklarliga. Under många år undersökte amerikanska myndigheter noggrant alla rapporter om Ufon. Tusentals fall handlades av militären och andra myndighetsorgan. I de flesta fall hittade man logiska förklaringar, resten anses fortfarande oförklarliga. Den 50-årige polskättade amatörgeologen Stefan Michalak såg fram emot sin helgutflykt på egen hand till Falcon Lake, 145 kilometer öster om hans hem i Winnipeg, Manitoba. Här tyckte han om att söka efter mineral. Vid middagstid den 20 maj 1967, då han höll på att undersöka en kvartsformation, distraherades Michalak av några oroliga gäss. Han tittade upp och stod som förstenad. Han säger att han såg 2 cigarrformade föremål som glödde i rött på himlen.
Här följer en bandinspelning där Michalak berättar vad han såg. The size, was amazing. And here they coming down. With speed, I just can't describe. Amazing speed. Michalak säger att ett av dem stannade och försvann sen hastigt. Det andra landade cirka 50 meter ifrån honom. Han stirrade skräckslaget på det. And I hear a high-pitch whistle of running equipment. Pumps on high speed. When the thing landed, it was of gray-pink color. It's stainless steel and it was pink hot. And I can feel the breeze on my face that thing is hot outside. There was my notebook, there was my pencils, so I sketched this. Michalak säger att farkosten var rund, omkring 12 meter lång och 3 meter hög. Nyfikenheten tog över handen och han gick fram till den. Han undersökte den på utsidan och rörde försiktigt vid skrovet. Det var så glödande hett att gummihandsken han bar nästan började smälta. Michalak berättar att farkosten roterade så att en gallerförsedd ventil riktades mot honom. Ett häftigt utsläpp av heta gaser slog honom till marken och antände hans skjorta och undertröja. Farkosten lyfte sen från marken, enligt Michalak, och steg rakt upp i luften. Han slet av sig de brinnande kläderna. Michalak berättar att han omtumlad och med häftiga smärtor från brännskadorna på bröstet och magen vandrade runt i vad som kändes som flera timmar innan han lyckades samla ihop sina saker. Han lyckades hitta ut ur skogen, steg på en buss. Och senare samma kväll kom han tillbaka till Winnipeg. Han hade fortfarande svåra smärtor och skyndade sig från busstationen till närliggande Misericordia-sjukhuset där han behandlades för första gradens brännskador. Michalak hävdar att gasen bränt in ett gallerliknande mönster på hans mage, motsvarande mönstret på ventilen. Dagen efter på söndagen flyttades han till hotell St. Regis efter att ha övertygat chefredaktören på Winnipegs ansedda dagstidning The Winnipeg Tribune att hans otroliga närkontakt var äkta. At that time I said, okay, as any newsman would have done, draw it. I gave him a piece of paper. I think that drawing has become the most famous UFO piece of evidence in the world today. He sat down, he drew it in front of me. I hid it. I talked to him. I called doctors. I called police. And I sure as hell didn't want the Winnipeg Free Press getting the story. På måndagen hade The Tribune den här första sidan. Michalak blev snart en världssensation. Sen följde en av de grundligaste UFO-undersökningar som någonsin utförts. Under de följande 2 åren återkom Michalaks brännsår flera gånger och ingen kunde förklara varför. Han undersöktes av över 1 dussin läkare i Kanada och USA, också läkare från det stora medicinska centret Mayo-kliniken. En undersökning utförd av kanadensiska flygvapnet fastställde att Mr. Michalaks brännsår förblir lika oförklarliga som orsaken till dem. Mayo-klinikens psykologiska utvärdering visar att Michalak inte led av vanföreställningar, hallucinationer eller några andra känslomässiga störningar. Den kanske mest prestigefyllda undersökningen utfördes av de amerikanska myndigheterna. Undersökningens ledare, fysikern Roy Craig, är nu pensionerad och föder upp lamadjur på sin ranch i Colorado. Hans jobb var att granska rapporter om Ufon och att leta efter konkreta bevis. We responded to the Falcon Lake report as soon as we could. Now, there's no value in seeing a landing site that somebody's had a chance to go back and prepare for me to look at. But if we could get back and find a landing site that had not been seen by anyone else or been altered by human beings, there may be something there that we could use as real evidence that he had a real experience. I mean, comparable with the appearance of human beings on Earth. 2 veckor efter närkontakten flög Craig till Winnipeg för att följa med Michalak när han för första gången återvände till landningsplatsen. He guided us on what he said was a big search for the site. Actually, we just roamed around in
haphazard circles, coming back to about where we started and didn't go very far at all. He was trying to give us the impression of leading us on a search for a site. And we all concluded that the site probably did not exist. I brist på konkreta bevis ansåg Craig att fallet saknade värde. Den amerikanska undersökningen avslutades. Chris Rutkowski, astronom vid universitetet i Manitoba, ansåg att myndigheternas rapport lämnade många frågor obesvarade och påbörjade en egen undersökning. 1994 publicerade han Falcon Lake-fallet, en alltför nära kontakt, i en ansedd tidskrift för UFO-studier. The terrain around the site is very rugged, very rocky. The brush is very, very dense. The trees all look alike. The rocks all look alike. And to a person who's disoriented, not feeling very well, it might be very, very difficult to find the exact site after some period of time has elapsed. Skeptikerna håller inte med Rutkowski. De tvivlar också på att Michalak skulle röra vid ett glödhett föremål som han antog var ett UFO, men hans son är inte förvånad. He is the kind of fellow that fear is not in his vocabulary. Not that he's a fearless man, but that when he sees something he doesn't understand, he doesn't fear it. He just chooses to understand it. Skeptikerna undrar varför ingen annan såg farkosten. I talked with the people who were in charge of managing the fire tower. It was manned at that time, and the people were absolutely certain that there was no way that two vehicles like he described, glowing as they were, could fly into that space and out again. There was no way that that could happen without their seeing it. My conclusion on that case is that all the evidence that I found pointed toward hoax rather than a real experience. And not even a skillful hoax, a very inept hoax. På 80-talet blev Michalak sängliggande och arbetsoförmögen. Kunde denne arbetsamme, hängivne familjefar verkligen ha genomfört en sån bluff? For my dad to fabricate something as large as this would require more than I think he had. More than he has. He's a simple man. He grew up and lived a very straight, hard life. This was no con man. This was a man who later went down to Mayo. They couldn't figure it out. I couldn't figure it out. The doctor I had there couldn't figure it out. I am not about to be taken by anybody. This guy didn't take me. This guy was legit. Stefan Michalak ändrade aldrig sin berättelse. Han var övertygad om att han upplevt närkontakt med ett UFO. Roy Craig och de amerikanska myndigheterna trodde honom inte, men fallet betraktades aldrig som uppklarat. Den officiella rapporten beskriver Michalaks upplevelse som oförklarad. Tidigare var de amerikanska myndigheterna mycket intresserade av UFO-rapporter. Nu förnekar de att några undersökningar utförs. Vittnen till närkontakter med det oförklarliga lämnas utan svar på sina frågor. Natten den 8 mars 1994 syntes något märkligt på himlen över Holland, Michigan, vid Michigansjöns sydöstra strand. Ögonvittnena blev vettskrämda och ringde polisen. There were at least 4 lights, and they were all flashing like okay, they were the sequence. It was a kind of like a V. There was like probably 4 or 5 lights, and they were all flashing right in a row from the top all the way down to the bottom. Ljusen svävade över utkanten av staden i närheten av Holly och Darrell Graves hem. Deras 15-årige son Joey satt i vardagsrummet och såg på TV. Out of the corner of my eye I saw a light, and I looked out the window, and there was a round circle of light. I called my parents and they were sleeping. They didn't know what was going on, and my mom, she called 911 to get a cop or someone out here to look at it. 911. We were just wondering, have you heard anything about these lights that are flickering up here? It's different. I've never seen anything like it. Okay, we'll have somebody check it out. It looked like a sphere. The lights were really weird because they changed, but they kind of faded into a different color, so it wasn't like regular lights. So it was kind of weird. We watched it up to about a half hour, just slowly moving
south. We were just in awe, I think, about the whole thing. There was no noise. It was very peaceful out. We just stood there and watched this object. At that moment, Officer Veldhaus pulled in the driveway. What I saw were two bright lights. Their movement was something that really caught my attention. Their speed accelerated, and then it slowed down again. And I decided to have our 911 dispatcher contact a radar operator in Muskegon, Michigan. It was a clear night. It was about 10 p.m. I was alone on duty, and we had a call from the central dispatcher in Ottawa County, which is quite common for the police department to call us whenever they have any type of weather questions. Well, this is Muskegon. Hi, Muskegon. This is Ottawa County 911 calling. You getting anything weird down in the southern Ottawa County area? Bouchon kontrollerade om någonting gav utslag på skärmen, vad operatörerna kallar radareko. I'm seeing 3 of those. They're very strong. These are huge returns. I've never seen anything like this. Not even when I'm doing storms. This is really weird. These are bigger than planes. They're about over center of Lake Michigan. 3 of them in a triangle. Det märkliga med det här fallet var att radarn tydligen registrerade föremålen samtidigt som vittnena såg dem. Sådana överensstämmelser inträffar väldigt sällan vid UFO-observationer. Airplanes look like they're moving. These were just sitting still. And then a few minutes later they would disappear from one spot and show up somewhere else. I really didn't know what it was. Märkliga ljus på natthimlen som rör sig med utomjordisk hastighet, föremål som bekräftades på radarskärmen. Var detta äntligen övertygande bevis på en teknologi vida överlägsen vår egen? Hade utomjordiska farkoster varit på besök i Holland, Michigan? Det fanns ingen förklaring till fenomenet. Michael Walsh, reporter på tidningen Muskegon Chronicle, bestämde sig för att göra en egen undersökning. Han ansåg också att historien var anmärkningsvärd. We've had past articles where people have reported some strange phenomena, especially at this time of year. But not once did we ever have any dual confirmations, visual plus the radar. Andra började undersöka händelsen, fascinerade av radarbekräftelsen. UFO-forskaren Michael Swords, professor i naturvetenskap och redaktör för Journal of UFO Studies, träffade radaroperatören Jack Bouchon. We went into the radar room. This young fellow really knew how to use the equipment. He would show us the difference between a hard count of something like an airliner and a soft response of something like a storm cloud. And it was obvious this was an extremely competent. Skeptiker påpekar att Bouchon fortfarande bara var praktikant vid vädertjänsten när händelsen inträffade. Robert Sheffer, ingenjör och skeptiker från Kalifornien, tror sig kunna förklara vad som orsakade signalerna. The National Weather Service says that they tracked a number of objects over Lake Michigan, but of course not everything that turns up on radar is a solid object. Radar is subjected to mirage conditions of various kinds. Schäfer tror att observationerna har sin förklaring i ett naturfenomen som ofta uppstår över Michigansjön på våren. Varm luft rör sig över sjöns kalla vatten. När det kalla luftlagret pressas ner av det varma bildas luftspeglingar på himlen eftersom ljusets strålar böjs. Fenomenet kallas temperaturinversion. Philip J. Klass, en av de mest berömda UFO-forskarna, är teknikreporter på Aviation Week och Space Technology och expert på radarsystem. Ground radar, especially during temperature inversion conditions, the rays can be, instead of going straight out, they can be bent downwards, so where you get echoes from the ground. We're trained to know the difference between temperature inversions and, for instance, precipitation because they appear to be the same thing. Eftersom Bouchon använde gammaldags linjär radar och inte den nya dopplerradarn är det enligt Klass sannolikt att signalerna berodde på atmosfäriska störningar. It is a weather radar. It is not designed, especially,
to detect metal objects or aircraft. These returns were not only hard returns, but they showed up in this geometric pattern. And that when, say, the lead return would move out into Lake Michigan, the other two would stay behind. Then they would move to reform the triangle. Faktum är enligt Muskegon Chronicles reporter Michael Walsh att vittnenas beskrivning av mönster, form och storlek stämde oerhört väl överens. I believe that each of them sincerely believed what they saw was something extraordinary. That's not to say that it's extraterrestrial or paranormal. It may very well be a very physical manifestation of something that we don't yet know about. Det råder oenighet om vad ufona över Holland, Michigan kan ha varit. Skeptikerna pekar på en temperaturinversion och dess inverkan på både ljusen på himlen och radarn på marken. Vittnena, bland dem en radaroperatör vid vädertjänsten, säger att de vet att vad de såg var verkligt. Men vad var det? I have no idea. Personally, I'm not sure of what I saw either. Well, it was a UFO. I was like in awe. Ger vittnesmålen och radarbekräftelsen fog för en grundligare undersökning? Myndigheterna besvarade den frågan för länge sedan. De säger nej och händelsen förblir kanske för alltid oförklarad. Sedan 40-talet har UFO-anhängare anklagat myndigheterna för konspirationer och mörkläggningar. Under 90-talet fokuserades anklagelserna mot en topphemlig militärbas. Mitt i öknen utanför Las Vegas ligger Nellys militära flygbas. 135 kilometer åt nordväst finns ett avspärrat område, 4808E. I folkmun kallas det Area 51. Mängder av mystiska hangarer, start- och landningsbanor är ett av världens ödsligaste områden. Officiellt existerar det inte. Här testar USA sina mest exotiska och avancerade militära flygplan. Stealthbombplanet B-2, Blackbird och U-2. Kontrolltornet på Area 51 identifierar sig för piloterna som drömriket. Det ordnas inga guidade visningar av Area 51. Istället bär soldaterna laddade maskingevär och har tillstånd att använda dem. Denna topphemliga bas har på många sätt blivit centrum för världens UFO-intresse och för hoppet om kontakt med utomjordiska livsformer. UFO-entusiaster från hela världen åker Extraterrestrial Highway, en ödslig vägsträcka som följer basens yttergränser fram till Mailbox Road. Härifrån har hundratals UFO-observationer rapporterats. I de flesta av fallen har det visat sig vara ljus från det senaste inom markbunden militär teknologi, men vissa observationer är svårare att förklara. Författaren Chuck Clark beskriver en ovanlig farkost som man påstår sig ha sett vid ett flertal tillfällen. It can go from a hover to several thousand miles an hour and back to a hover instantly. It can make very sharp right-angle turns and sharper than right-angle turns. I've seen 120-degree turns at high speed. It appears and disappears in mid-air. Things that normal aircraft don't do. UFO-entusiaster hävdar att USA provflyger en utomjordisk farkost på Area 51. Men skeptiker och UFO-forskare säger att det bara är struntprat. Almost all the sightings I hear about happen at night. And at night, you can't judge distance. You can't judge easily height in the sky. You can't judge speed. You can't judge actual performance. What I think is that there are no UFOs there. There are no UFOs being developed there. There's no UFO technology there. Numera undersöker inte myndigheterna rapporter om UFOn, men under många år rönte de stort intresse. 1948 inrättade US Air Force en officiell kommission som skulle ta emot och utreda UFO-rapporter, ett projekt som senare kom att kallas Blue Book. Men både skeptiker och UFO-anhängare säger att projekt Blue Book aldrig var mer än en halvhjärtad insats. As time went on, and especially after the year of 1952,
Blue Book's mission was changed. It was changed from being a somewhat serious look at unidentified flying objects to be basically a public relations office to try to diffuse emotionalism that was occurring in the American public about this. So, because this was a rather unsatisfying task to the people at Wright-Patterson Air Force Base, they tried rather continuously from the mid-50s onward to get rid of this task. En grundlig undersökning av UFO-fenomenen bekostad av US Air Force inleddes 1966 vid Colorado University. Condon-kommittén, döpt efter ordföranden Dr. Edward Condon, påbörjade en 18 månader lång granskning som slutade i kontroverser. Condon was an eminent physicist who ridiculed UFOs. He didn't take it seriously. He didn't spend time on the project. So the project went wrong because essentially from the top, not the scientific staff, but from the top, it was designed to help the Air Force get rid of the UFO problem. Well, how could it be designed to do that unless it said UFOs weren't important, weren't serious, and weren't a scientific problem? Den pensionerade fysikern Roy Craig som tidigare arbetade för Condon-kommittén försvarar kommitténs arbete. We'd have some excellent reports come in with all sorts of proof that there was a strange vehicle there. And each bit of evidence that we checked out turned out to not be what it really sounded like to start with. And the evidence just plain got less and less. The more we learned about the case, the less mysterious it became. Kommittén undersökte om ufona utgjorde något hot mot amerikanskt luftrum och om det krävdes en militär undersökning. There was no threats to our security. Therefore, they really didn't have to interject themselves in the investigation. They could leave this over to civilian agencies. We don't have any national security defense against this anyway. And if these characters wanted to do something really overtly and catastrophically nefarious to us, this would probably gone on a long time ago. Condon-kommittén drog slutsatsen att myndigheterna borde sluta undersöka UFO-rapporter. Som en följd av detta upplöste US Air Force projekt Blue Book 1969 efter 21 år och 15 000 UFO-rapporter, varav tusentals fortfarande ansågs som ouppklarade. Men det finns fortfarande ett stort intresse för UFOn, trots myndigheternas officiella inställning. Hade myndigheterna rätt att lägga ner alla offentliga undersökningar av UFO-rapporter? De flesta vetenskapsmän och forskare, bland dem astronomen Larry Chupik vid Adler-planetariet i Chicago, anser det. We don't find that the stories of aliens in some government hangar are true. We don't find pieces of spacecraft. I think when people look at the sky and they don't know what they're seeing, they tend to think of unusual things. And they've heard reports. So reports can stimulate them to make their mind see something they're not really seeing. I don't reject the idea that there are flying saucers on Earth from elsewhere on the basis that has always been given that our universe is so vast that they couldn't get here and therefore they aren't here. We could not, because of our ignorance of our universe, say that other beings could not be here. I think it's arrogance to make that kind of statement on the basis of our current scientific knowledge. But that doesn't mean that I think they are here. I don't believe we've been visited by extraterrestrials. I haven't seen the evidence for it yet. So we say the question is very much open and should be studied carefully. For 30 years, I've been looking. I have yet to find a single piece of scientifically credible evidence to indicate that we have alien visitors. All we have are unexplained cases. Har vi haft besök av utomjordingar? Finns de jäckande bevisen i en handfull mystiska rapporter om händelser som inte låter sig förklaras? Almost all of them turn out to be things we as scientists can identify, even though most people couldn't. Now, those last few are always questionable because neither we nor the observers know what they are. These are the unexplained. Människan kommer alltid att skåda upp mot himlen och förundras över dess mysterier. De kommer att vända sig till sina ledare för att få svar, och ledarna vänder sig till vetenskapen.
När allt kommer omkring har människan ett val. Acceptera de vetenskapliga förklaringarna eller bejaka det som döljer sig i mystikens värld.